Hej och välkomna till en ny video. Idag så ska vi göra vem är bäst på mobilspel. Och det är den tredje sån här video vi gör. Och jag har faktiskt vunnit alla tidigare gånger. Ja. Så vi får se om det blir jag som vinner igen. Eller ja, om du lyckas slå mig idag. Vi vill ha lite revansch den här gången. Vi får se. Och det är så sjukt att vi är uppe i 91 000 prenumeranter nu. Mm. Så ni får jättegärna prenumerera så vi kan nå 100 000. Ja, och sen kan ni kommentera vad ni vill ha för 100k special. För att ja, man vill ju börja planera något sånt tidigt. Ja. Så det blir nog bra. Mm. Ja. Men då kör vi igång med den här videon. Och vi har valt 5 stycken mobilspel. Och det är ni som har kommenterat ja, vad ni vill att vi ska spela för spel på vår Instagram. Linnea Viola, ni kan ju följa om ni inte gör det. Det första vi ska spela är Twisty Road. Och sen så ska vi spela Mario Kart. Och sen är det ett spel som heter Dare. Och sen har vi Flip Dunk. Och det sista vi ska spela är det Flappy Bird? Ja. Mm. Det blir väldigt roligt. Ja. Och vi kör på två försök på allt. Eller? Ja. Va, ska vi göra på allting? Utom Mario Kart då? Ja, utom Mario Kart, för det är ganska långt. Ja. Okej, jag kör. Kör bara. Och man ska ju komma så långt som möjligt på den här Twisty Roaden. Mm. Gud. Det var ganska bra. Nej, nej, nej! Oj, oj, jag ska inte skrika så mycket. Okej, man kan röra ner sådär, men då kan den vända sig. Så. Det var ganska bra det. Mm, det var bra. Shit. Nej, nej. Och gud, den landade på väg. Kommer jag förlora nu? Mm. Nej. Ja, 9. Ja. 9 på första försöket. Det var ganska bra då. Ja, det var ganska okej. Jag vet ju inte. Ni kan ju kommentera vad ni har för rekord. Ja. Det brukar ju vara så att ni har skithöga rekord. Kommer vi bara 9. Vad ska man ha diamanterna till då? Ja, det kanske är bra att ha. Nej, nej. Nej, det är kört, det är kört. 9 poäng eller ja, så får jag slå 9 nu då. Ja, det är bra. Det känns bra. Alltså här var det ganska svårt. Ja. Åh, oh, men gud! Nej, nu är det förlorat. Eller nej! Nej, va? Nu det var det förlorat. Det räknas inte. Lite klar! Vi klappar oss. Åh, ny! Ja, ta den då. Nej, jag fick inte. Gud, du måste slå 9, annars har du vunnit första spelet. Mm. Spänningen är olidlig. Mm. Men gud, det där. Nej! Då vann jag! Mm. Ja, men det är många spel kvar så att... Ja, det är faktiskt 4 spel kvar. Ja. Ja, det är inte okej alltså. Nej, det är inte okej. Ja, nästa spel. Och det här är jättekul. Det är Mario Kart. Och det här har vi spelat mycket förut. Jag spelade här i en video och alla bara, va? Finns det Mario Kart på telefonen? Då det finns det. Det är jätteroligt så jag rekommenderar. Mm. Här är musik också. Jämtant. Man får ju bara ett försök, så det är den som man får högst poäng på banan. Ja. Man får ju poäng genom att komma först, skjuta och så här samla mynt sådär. Ja, och man får så här en kombo efter det. Usch, jag blir nervös. Alltså, jag vill ju vinna såklart. Det förstår jag. Oj, hoppå musiken då. Okej. 3, 2. Det här är lite mer tur också kan jag tycka. Ja, det är faktiskt sant. Ja, fick du den? Jag kommer, åh, nu är det ja, alltså, jag kommer vinna. Det är jag sagt. Nej, jag ska inte säga något. Jag är förtroende. Jag kommer vinna. Jag ligger först! Så det ligger såhär kombo, det så får man ju en poäng. Och så man träffar folk på grejer får man också poäng. Och så man flyger får man också poäng typ. Mm. Jävlar! Herregud! Det här vet jag inte om jag kan stå alltså. Kom igen! Fort, nej. Det är ingen match. Nej. Det är kul att man kan köra mot varandra, men det kan man ju inte. Ja, det var kul. Man kan köra mot flera. Åh, vad fick jag sån här då? Får man jättemycket poäng. Snäpp, slår, bort, kom in fem. Oj, fel håll. Mm, Viola, kan du stå det här? Mm, jag vet inte riktigt. Nej! Skynda! Alltså här ser inte bra ut. Nej. Det här ser inte bra ut. Fast du låg mig först. Ja. Kom igen. Du vinner då. Jag blev rädd där. 8809 poäng. Mm. Mm. Riktigt bra måste jag säga. Ja, kan du slå det här? Ja. Nej. Jag vet inte, det får man ju se. Alltså jag tror du kan slå det. Tror du det? Du bara satt upp mig. Du, jag leder inte ens.
kommit den här gången skadat för senare. Nej. 4, oh, det här är inte okej. Okay. Jag kommer inte. Men du har ändå mycket poäng, eller? Jo, det är kört om man inte. Inte kört, men det är ju ganska kört. Oj. Nu ligger jag sist. Men åh gud. Men alltså, du kan ju ta i kapp. Det är ganska bra, så jag kan ju ta i kapp de andra, men jag kan inte ta i kapp ditt rekord. Åh gud, raket. Oh. Lång raket här. Oho! Nu är det. Vad tror du? Vad slog du det? Hur mycket fick du? Nej, jag skojar. Jag fick 8-8. Nej, jag fick 8154. Nej, då vann jag. Men det var ganska bra, jag är ganska nöjd ändå. 2-0. Så jag måste vinna alla tre spel nu för att kunna vinna liksom. Mm. Då får du välja nästa spel då. Ska vi ta det här där? Ja, vi tar där. Får jag börja? Ja, du får börja. Ooh. Om du vill. Jag vill. Och här är olika banor. Ska vi ta första banan bara då? Ska vi ta andra banan? Får man 2 försök på det här? Ja, här var 2 försök. Spika. Oj. Och klara om att man kör. Oj. Okej, 48%. Ja, så jag har ett försök till. Mm. Det kommer ju någon fågel där som... Ja, jag såg. Oh, du klarar det. Förbi fågeln, rätt förbi. Oh. Oj, gud. Det var det där. Det där var inte jag beredd på. 64%? Ja. Ja. Nu är det min tur. Nu är den igång. Hoppas fågeln äter upp det. Nej, men gud! 51%. Oh. Jaha, men då. Hur mycket hade du? 68 eller 64 tror jag. Men kom du då? Det var hit du kom. Ja. Då har jag vunnit! Oj, ja. 75%. Jaha. Ja, men nu är det ju, nu står det 3-0. Ja, men nu har jag alltså. Nu är det ingen idé för mig att kämpa vidare egentligen. Alltså om du fattar vad jag menar. Även om jag vinner båda så är jag. Har du förlorat? Mm. Fast jag kan ju kämpa vidare för att inte bli helt utklassad. Ja. Så att jag kan känna mig så här lite värdig att. Ja, men vi är klart spelen. Ja, vi är klart spelen. Flippdank, det känns inte någonting som är för mig. Nej, no, kanske. Det är inte okej, alltså jag har förlorat varenda spel nu. Play, level 3. Jag vill inte köra, jag kör level 0. Det är det man ska... Får man 2 försök? Du ska hoppa och ska du snurra så här. Ska jag göra volter? Men jag är ingen bra på. Nej, men gud! Men vad ska jag göra? Hur gör man volter då? Jag har ingen aning. Ja, så jag vet inte. 1, 2, 3... Oh! Nej! Kom igen! Nej. Du klarar inte, alltså du fick inte ett poäng. Får se om jag kan klara det då. Annars är det oavgjort. Oh, kolla det här! Det där såg lite kul. Det såg jätteskönt ut. Ja. Jag får testa det. Vad gör du nu? Gud, jag tror det var. Play. Så måste vi tajma med korgen. Sådär liksom. Kolla. Jo, jag ser. Alltså jag ser. Åh, nu fick jag något så här nytt. Ja, du kom vidare. Eller då? Jo, men kolla, jag fick en stöttmatta. Va? Vad hände med om jag klarar det så är det oavgjort. Okej, okay, om du klarar den med stöttmattan så är det oavgjort på det här. Men vad, hur... Hon släpper ju bollen. Nästa spel, det där var ju lite värdelöst tycker jag. Ja, men jag tyckte det var kul om man fick till det. Ja, det var kul, men det var jättesvårt. Ja. Vi har ju sparat bästa till sist nästan. Flappbird. Ja. Classic eller whack? Classic. Mm. Shit, det här är ju ett roligt spel. Gud vad det där räknas inte. Okej, är det mitt första försök? Ja. Det är såklart det är. Så man kunde få lite ord. Nu går det ju bra. Sitsar i evigheter.
Klarar du till 100? Absolut. Alltså gud, det här är sjukt. Oj, åh oh, nej. Doktor.se. Vad fick jag då? 25. Alltså det var bra. Det var bra, jag är väldigt nöjd. Ska vi se om jag kan slå det. Tror du det? Ja. Vet inte. Jag måste tro på sig själv. Mm, måste man. Och jag tror jag kan slå det. Nej, men gud! Det är 9, ja det var ju kast. 9? Ja. Ja. Nej men gud! Ja, ja du... 4-0! Eller? 4-0! Nej! Nej, 4-1! 4-1! 4-1, det är väl... Men det är bra! Grejen är att jag är ganska nöjd nu när jag vann ett spel såhär. Alltså Flabbird, det är bra grej att vinna också. Det är min grej liksom, Flabbird. Mm. Det är såhär ärorikt. Faktiskt. Ja, men jag säger väl grattis till dig, tredje gången gilt på ja. Den här spelen. Tack, tack! Ja, ni får väl kommentera om ni vill ha en del 4 när Viola kanske får sin revansch. Man kanske skulle kunna testa ett så här brädspel istället. Ja, det kanske inte är så här, det här kanske inte är min grej med mobilspel. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Så får ni inte glömma att tumma upp och prenumerera så syns vi i nästa video. Hej då!